Välkommen till SvebTV-spanarna. Jag heter Mikael Wilgert och jag sitter här tillsammans med Thomas Jackson. Välkommen. Tack så mycket. Och Thomas är psykiater och har varit med i program längre tillbaka här på SvebTV och är med här för första gången. Ja. Så det är väldigt kul att ha dig här. Det blir spännande. Ja, det blir spännande. Och vi har Katarina Janouch här också. Välkommen. Tack. Och Boris Benholich, välkommen. Tack. Gamla veteraner. Ja, så kan man säga. Så, och vi kommer göra så i det här programmet att vi kommer få höra våra spanare lägga fram sina spaningar. Och innan dess så kommer vi att diskutera några allmänna frågor. Och jag tänkte att vi kunde börja med någonting som är högeligen aktuellt. Nämligen att SVT har fått en ny vd, Ann Lagercrantz. Och att, vi ska se ett litet klipp där hon presenteras. Ann Lagercrantz blir SVTs nya vd. Jag älskar ju nyheter, men jag älskar också SVTs bredd. Hon föddes 1973 i Stockholm och är uppvuxen i Högdalen. Ann Lagercrantz är gift och har barn med författaren David Lagercrantz. Hon har studerat statsvetenskap och mediekommunikation vid Stockholms universitet och också gått på Lewis and Clark College i Oregon, USA. Där gick hon faktiskt i samma klass som Monica Lewinsky. Hon gick i samma klass som Monica Lewinsky. Vilken merit! Ja, att de nämner detta. Vad tänker ni om det? Varför nämner man det? Jo, men det beror ju på att hon... Det var ju Lagercrantz internationella genombrott som journalist. Hon kunde utnyttja detta för att hon kunde ringa en kompis till från skoltiden som sen kunde prata om Lewinsky och sen landade massa av slag. Mm. Och det här är nu 25 år med kvinnliga vd:ar för SVT, för public service. Hur kommer det sig förresten? Är det någon som har några tankar om det? Nej, men det är väl en självklarhet att man vill i sin strävan att vara ett slags feministisk och humanistisk stormakt Sverige så ska då givetvis flaggskeppet public service också styras av vaginabärande individer och livmodern är här viktig. Man kvoterar in kvinnor på alla höga poster och vill då på det viset visa att kvinnor kan. Och att vi ska ha ett public service som är så jämställt som möjligt. Och jämställdheten är ju så pass då att inga män får tillträda. Det är lite Orwell det här att vissa djur är mer jämställda än andra. Mm. Och vissa kvinnor är lite bättre än andra män och sådär. Så att jag tolkar det som den här strävande för att vi ser det, det är ju den här tendensen i hela Sverige. Olika myndighetsposter där det är på något sätt viktigare vilka, att man har två X-kromosomer än att man är kompetent. Mm. Mm. Ja, för du har ju haft en hel del med SVT att göra. Ja, definitivt. Jag var ju företagsläkare där i 3 år, 88 till 91 och jag känner till miljön väldigt väl. Och jag tror att den är väldigt permanent, den här stabila. Så att säga extasliberala som jag kallar det, miljön. Vad innebär det? Ja, det innebär att en bra fråga, det kanske är fel ord, men jag vet i alla fall om att jag hade liberala journalister som kom in till min mottagning och berättade att de var mobbade av rödstrumpor och vissa kvinnor som anser att det är deras plikt att säga ifrån och styra och ställa. Mm. Jag har egentligen alldeles för mycket att säga om den här frågan så jag vill nästan vara tyst. Ja, och du kanske till och med har en viss tystnadsplikt eftersom du arbetar som läkare där. Ja, just det. Ja. Nej, jag skulle aldrig drömma om att nämna någon vid namn eller så. Va? Mm. Men det var ju väl känt att vissa problem av politisk karaktär förekom att vissa åsikter var finare än andra och det här drabbade ju enskilda journalister. Som blev mobbade? Ja, absolut. Ja. Och jag kan berätta att jag hade en liberal journalist som kom till min mottagning och var förtvivlad över situationen och tyckte att hen gjorde allting korrekt. Och, men det var liksom att zeitgeisten hos den här personen var inte riktigt tajmad till zeitgeisten hos de här damerna som styrde på SVT på vissa redaktioner. Så den här hen-personen ville prata med mig efter besöket för han hade mer att berätta. Och då fanns det bara ett säkert ställe
på hela, på hela radiohuset. Som inte var avlyssnat. Så. Som man kunde sitta och veta att ingen lyssnade på en. Mm. Och det var på den här bänken precis vid entrén utanför radiohuset. Utanför? Ja, just det. Mm. Företagshälsovården satt ju var ju i radiohuset på bottenvåningen. Och då så man kunde inte sitta i den här kafeterian, för där var det stora öron. Så den här henpersonen föreslog att vi skulle sitta vid entrén på bänken där, för att det var alla tvingade att gå förbi, så de kunde inte stanna och lyssna på vad vi pratade om. Så vi satt där en halvtimme. Mm. Och nej, men det är väl ingen tvekan om det, att Sveriges Television och Sveriges Radio har varit ett paradis för vänster gröna personer. Mm. Och det har nog drabbat väldigt många seriösa konservativa och andra grupperingar som har varit för väluppfostrade för att säga vad de tycker. Men de här rödgröna, de har ju väldigt liten sanningslidelse, är min erfarenhet, och väldigt lite ansvarsfullhet. Va? Så att de brer ut sig på diverse sätt som håller ner andra politiska krafter. Mm. Vad säger du, Boris? Nej, men jag tror man ska förflytta sig bort från politiken och egentligen bara tänka på den här manliga och kvinnliga journalistroller. Och det är ju två journalistroller som tydligt har saknats på SVT och SR, och som är klassiska och som är väldigt individualistiska. Det är dels chefredaktörstypen, alltså stadig man, röker cigarr, skriker åt medarbetarna, era lata och så ett svärord, och går in på rummet och sen ska folk leverera. Och så den klassiska liksom makrohicken, den grävande journalisten. Han röker inte cigarr, han röker cigarett, men han struntar i precis allting. Sanningen ska bara fram. Mm. Och det där är ju två individualistiska typer, men utan vilka man inte kan göra bra tidning eller bra tv eller bra radio. De har ju saknats, och de få som har funnits, de har ju liksom, man står sig slätt. Därför att den kvinnliga journalistrollen, den är ju mera liksom att det skapas små effektiva kotterier. Det finns individuellt inriktade kvinnliga journalister. Men manliga journalister saknar förmågan att skapa liksom ett kollektiv. För att de är individualister. Mm. Och då förlorar man alltid mot tjejgänget. Ja. Framförallt så skulle jag vilja säga, så är det ju alldeles för mycket vänskaps- och familjelojaliteter i detta släktbaserade nätverk som public service är. Och det är faktiskt ett begrepp som Stefan Torssell har lanserat. Jag tycker det är utmärkt. Mm. För det är ett släktbaserat nätverk där de här personerna inte kan ta ut svängarna som de vill, för att de hålls tillbaka av det faktum att de sen ska sitta tillsammans på olika middagar och cocktailpartys, och deras barn umgås, och de kanske är gifta med varandra och de reser på semestrar, och då blir ju det en obekväm stämning när man har gått för mycket bärsärkagång i någon fråga och gjort obekväma avslöjanden. Mm. Därför så anser jag att man bör rekrytera chefer och medarbetare ute där de inte känner. Det borde vara människor som egentligen inte känner någon. Mm. Som inte har någon koppling. Ja, men nu så kvoterar de ju in personer med utländsk bakgrund. Hur går det in i de här släktnätverken? Nej, men det där är så märkligt. Det där är deras alibi. Och där ser vi ju nu en före detta SR-journalist som har blivit mördad i Somalia. Men det är väldigt tyst om det. Därför att hon var ju också en obekväm röst som faktiskt i princip tvingades bort när hon granskade islamistiska nätverk. Och det gillade man ju inte riktigt på Sveriges Radio, därför att det var lite sådär no-go-zone. Mm. Och så är det väldigt tyst nu om detta. Man offrade liksom henne på något sätt. Så att det är klart att man tar in utifrån, men de får på något sätt föra en lite så här undanskymd tillvaro. De riktiga nepo-babysarna och de här nätverken, det är de som är i framkant på något sätt. De är inte med på middagarna. Nej, de får inte vara med på middagarna. Precis, det är mycket intressant vad du säger. Mm. Låt mig bara ta helt kort en liknelse med Bristol Inquiry i England. Det var nämligen ett sjukhus i Bristol där thoraxkirurgerna opererade fel på barn. Mm. Och sen kom det en narkosläkare från Sheffield eller så, och blev anställd på Bristol. Och han förvånades över att alla barn dog som opererades med hjärtfel.
Och, men de dog i Bristol men inte i Sheffield. Och då efter ett tag så kom anhöriga på banan och då fick man ordning på det här. Och då, då gjorde man en studie, en noggrann undersökning. Hur kunde det bli så här snett att thoraxkirurgerna opererade i många år med felaktig teknik? Mm. Och då kom man fram till det att de umgicks mycket på fritiden. Mm. Det var en viktig aspekt. Att det var så det är din tanke här, man behöver få in ny ledare, ja, definitivt. Precis som du säger Katarina, att det här är alltså de gamla klassiska kotterierna. Va? Mm. Att det som kännetecknade var att de här thoraxkirurgerna som höll borta sanningen. Den här stackars narkosläkaren blev ju utmobbad efter flera år. Vi ska se vad du hade läggat till. Ja, det där tror jag är jätteviktigt. Men samtidigt är det så här att det räcker inte att rekrytera folk utifrån. Man måste också rekrytera människor med en oerhört egensinne och integritet och individualism. Därför att jag har ju sett några generationer. Ett tag så var det så att man faktiskt flyttade in folk från landsbygden. Sök upp de bästa. Och därför att ja, det där är en självgående bra. Du menar på lokalredaktionerna? Ja, man plockar upp dem till Stockholm. Mm. Mm. Men problemet är att de går in i klägget jättesnabbt. Vi kan ta ett konkret exempel, Niklas Svensson. En gång en lysande reporter. Vad gör han nu? Politikreporter och tillbringar tiden med Fredrik Reinfeldt och Camilla Läckberg. Det är liksom det ska sitta här också. Precis, och där har du faktiskt en poäng, därför att om man har kommit från en miljö där man är väldigt man är inte så nära kändisar och sånt, så kan man bli lite starstruck. Så det måste finnas ett mellanting där någon är väldigt kompromisslös och har en stor integritet och inte blir så imponerad av de här individerna. Vi behöver någon som är krass och som ser på dem för vad de är och som inte vill fjäska för dem utan som bara köttar på som en bulldozer. Och som kanske har ett uppdrag också. Men som känner också att uppdraget är att förmedla sanningen. Ja. Precis, alltså journalister ska inte tänka så förbannat mycket. De ska inte vara höger och vänster. De ska leta efter fakta. Ja, det är allt. Det. Precis. Och nu så kom det ju fram en nyhet här om att det hade varit en stinkbomb där i entrén på TV-huset. Men jag kopplar ihop det med det här. Det var positivt att höra. Men jag kopplar ihop det med den här vegetariska satsningen. För samtidigt så förra veckan kungjordes det att SVT enbart skulle satsa på vegetarisk kost. Och då tänker jag så här, kan det inte ha varit någon slags kollåda som har läckt och kompromitterat? För matsalen ligger ju precis vid entrén. Ja, nej, i och för sig, det är Sveriges Radio. Det var TV-huset. Men även där finns det ett café. Ja, så att det är frågan, eller är det här någon som har velat hämnas på den här bristen på sanning? Jag tror att det är en slags symbolhandling, att det stinker om er och då vill man liksom förstärka den här känslan. Det var ytterst allvarligt. Ja, det tror jag inte är känt. Men det var ytterst allvarligt. Det var inte jag i alla fall, det kan jag garantera. Nej, jag svär mig fri också. Ja, vart var det då? Alla tittar på Boris, men det var det. Nej, jag skulle inte lagt en stink. Nej. Men då så, vi får gå vidare här. Nu ska vi höra vad de säger här på SVT, för de rapporterar ju om klimatet och det har ju tidigare konstaterats att Miljöpartiet står för en nästan, vad är det, 30% eller 40% eller vad det är ännu mer, rösta på Miljöpartiet. Halterna av växthusgaser fortsätter att stiga till rekordnivåer och har inte varit så här höga på minst 3 miljoner år. Det visar en ny FN-rapport. Och nu varnar forskare för att vi är på väg in i en ond spiral där klimatförändringarna kommer att förstärka sig själva och gå snabbare i framtiden. Ja, det blir en ond spiral här, säger man. Man varnar. Man får bara säga en sak. Ja. Hur kan hon veta, eller SVT veta, att det inte har varit så här mycket koldioxid i luften på 3 miljoner år? Ja. Det är, vill jag påpeka, omöjligt. Det finns inga säkra mätmetoder för det. Nej, det finns det inte. Det kan inte finnas det. Ja, men det är hela tiden så här, det är den varmaste sommaren på 200 000 år. Och man förstår liksom inte, hur kan de veta det? Det finns inga säkra mätmetoder. Det är att dramatisera. Man dramatiserar. Ja, det. Men det som det här leder till som regel, det är att vi i Sverige måste minska våra utsläpp av koldioxid. Och då ligger ju Sverige på ungefär 1 promille av världens utsläpp. Och Kina släpper ut ungefär 200 gånger så mycket koldioxid som Sverige. Hur kommer det sig att man kan få
föra fram de här idéerna utan att det blir några protester någonstans. Ja, väldigt intressant. Hur kan så att säga det kollektiva psyket på SVT vara konstituerat på det sätt att det föder fram ett sånt här engagemang? Ja. Det är intressant. Och enda svaret på detta måste bli att de vill det. De vill det så gärna. De vill ha det här narrativet. Narrativet att vi ska hållas i skräck. Vi ska känna ett starkt obehag. Det här är givetvis, vi ska ju inte glömma bort att det här handlar ju givetvis om pengar. Det handlar om tittare. Ju mer alarmism och chock, desto mer medier konsumerar människor. Mm. Därför att man blir orolig och rädd och vill ta reda på fakta. Och det betyder fler klick, mer tittare, mer publik och därigenom också mer ekonomisk vinning. Mm. Och de själva sitter i en maktposition och de gillar makt, de här damerna på SVT. Okej. Vad säger du, Boris? Kan du förstå det här? Ja. Varför? Nej, men jag tror inte att det är så. Alltså, det finns djupgående, långsamt verkande och nästan eviga mekanismer i journalistik och så kallad nyhetsförmedling. Mm. Och jag tror inte de här människorna vill så mycket. Lisbeth, hon vill ju inte så mycket. Hon flyttar bara med. Ja, en gång i tiden sattes den här berättelsen att jorden går snart under. Mm. Och så sitter den där. Och den duger ju för att dagligen, om man så vill säga, att snart går jorden under. Och så flyttar de med. Alltså, det är lite grann den mekanism du talar om. Den som ställer sig upp på ett redaktionsmöte och säger, men hörni, det är en promille. Mm. De är ju rökta, det spelar liksom ingen roll. Och då flyttar det bara på. Och då kan man ju förvänta sig att efter detta kommer ett reportage där man säger att Kina släpper ut 200 gånger så mycket koldioxid. Vi ska höra vad det kom för... Den där symbolen med skorstenen är väldigt intressant. Ja. Eller hur? En klassiker. Ja, precis. Och det är ju det som vi kanske pratar om emellanåt, nämligen att de blandar ihop miljöfrågan och klimatfrågan. Ja, det gör de alltid. Koldioxid som är en ren livsviktig gas. Ja. Och sen så har vi miljöproblemen som faktiskt dödar. Ja. Och det här talet om fossilfritt, det är ju deras favorit också. Mm. Det här omställningen. Ja, och de blandar ihop även sina egna inre symboler, typ att lägga in en skorsten där som puffar ut rök. Mm. Mm. Ungefär, va? Mm. De Men vi ska höra nu hur de försöker balansera det här. Och då kommer inslaget direkt efter. Och nu varnar ett 50-tal internationella klimatforskare för att Golfströmmen kan försvagas. Så pass mycket att det påverkar möjligheten att bo här i Norden. I ett brev till alla nordiska ministrar som träffas idag. Ja, vi stannar där kanske. Här är smältande isberg får man väl anta. Så att det snarast förstärker det här budskapet. Men i en bisats så nämns det, eller såg jag i någon slags finstil, att det här var inte att man inte hade liksom en enhetlig syn på detta, utan att det fanns då de som inte höll med om den här visionen eller analysen. Ja, forskare som... Att det var motstridiga uppfattningar om detta. Mm. Men det sägs inte så tydligt, det är liksom inte intressant i rapports narrativ. Nej, det tror jag inte kom fram i den Nej, här... Nej, men jag såg det på annat håll. Här så hänvisar man till 50 forskare, men det kanske fanns 50 till det finns 1100 andra forskare som hävdar att hela den där liksom narrativet är en lögn. Ja. Men det viktiga sammanhanget också är, tror jag, att det här är en obegriplig nyhet. Därför att så här, stats-tv ska ju vara folkbildande. Mm. Och så säger man att Golfströmmen kan kollapsa. Alltså jag tror oerhört få i den svenska befolkningen vet vad Golfströmmen är. Vilken riktning det rör sig, vilken betydelse den har och så vidare. Så när man säger det här så liksom, man kunde lika gärna säga att månen ramlar ner imorgon över Södermalm. Kanske tror att det handlar om någon slags sport. Antagligen. Jag tänkte just på det att det heter golf, för det heter ju golf egentligen. Ja. Men den där golfströmmen, då blir ju, de vill påverka, lite billigt kanske, men alla golfare då, att det kollapsar. Men det heter väl ändå golf? Nej, det heter faktiskt Golfström. Men jag menar på engelska heter det golf. Men det här är inte första gången som de varnar för just detta, utan det här är någon sån här darling som de plockar upp hela tiden. Det kommer med jämna mellanrum. Och jag minns att vi på
början av 80-talet och satt vi på kontoret och oroade oss för kylan. Och då var just den här teorin om att golfströmmen håller på att vända. Precis. Så det är en snart 50 år gammal. Men vi minns också Miljöpartiets före detta språkrör Per Bolund som oroade sig för att någon typ av bana, att jorden skulle hamna utanför sin omloppsbana. Alltså det var någonting med banor som skulle påverka också, och det hade ju givetvis med svenskars bruk av plastpåsar att göra. Det låter lite spännande. Men det hade inte Bolund en massa konstiga megalomaniska... Jo, men han sa ju det, valarna de äter upp våra plastpåsar. Så att de valarna dör på grund av att vi använder plastpåsar i Sverige. Hur som helst så försökte Bolund implicera någon typ av enorm synd- och ångestkänsla på svenska folket för att vi skulle förstå att i princip alla världens klimatförändringar och miljöproblem var Sveriges fel. Och därför var det oerhört viktigt vad Sverige hade för sig. Och så åkte han på en klimatkonferens sittande i business class, tror jag, och medan han propagerade för att man skulle återgå till häst och vagn. Ja, det är märkligt. För oss andra. Får jag bara säga en sak, att det här att det står kollaps, alltså det är så väldigt dramatiskt. Varför kan det inte stå varna för Golfströmmens ändring? Men det är mer sakligt, eller hur? Och public service ska vara sakliga. Det är en kollaps, då blir det så pass mycket, va, så att man, dels så blir man, så skapar man oro. Och dels så blir det liksom mycket svårare att hantera i en debatt. Det är ett ordval som är ämnat att skapa skrämsel. Och som förlamar en debatt och en saklig debatt. Ja, men det är ungefär som att, jag håller med dig, det där är väldigt intressant. För ordet kollaps är så pass alarmerande och dramatiskt. Att man tänker så här, okej, det går en vattenström med en annan temperatur. Och plötsligt så bara sjunker det, är det som att man hugger av den mitt i. Det är ungefär som att den säga så här, Atlanten kommer slut. Ha vågrörelsen, det kommer bli flat ocean, det är slut på vågorna, nu är det slut. Men vi lämnar det är ett detta. Exempel på dålig journalistik, vill jag säga. Det är tendensiös journalistik, och det bör vi vara överens om att det hör inte hemma i public service anlagarkrans. Nej, och det är alltid en hänvisning till dessa forskare som i princip är en anonym grupp som aldrig ställs till svars. Och dessutom är det en sammanfattning möjligen av deras spekulationer. Det är inte fakta, utan det är olika uträkningar. Kom ihåg nu att sådana här rapporter består av väldigt mycket olika spekulationer, uträkningar. Man tittar på tidigare rapporter. Man skapar en evidens, det är olika typer av spekulationer om vad som skulle kunna hända ifall det här händer. Så det är deras eget sammandrag av vad de tror och vad de tänker ska göra mest effekt på tittarna. Ja. Det är söndra och härska, det är att sätta skräck i människor. Och det har vi tidigare talat om här en hel del, att de gör sina klimatmodeller som alltid har visat sig visa komma fel. Ja, men man är ju nästan i 50, 60, 70 år sagt att jorden har max 10 år. Det är det här max 10 år, there is no planet B. Det är max 10 år, och det här har varit ända sedan 60, 50, 40-talet. Så max 10 år, vi borde varit döda för länge sedan. Nu är det dags att beställa SwebbTVs ekologiska vin. Beställ idag, i butik eller på internet, så har du vinet inom en vecka. Vi sa här tidigare att utsläppen i Kina av koldioxid är 200 gånger större än i Sverige i storleksordning. Och om man nu är orolig för koldioxiden, vilket många inte är, men om man nu är det, då borde man kanske ifrågasätta Kina och deras byggande av kolkraftverk. Man ska notera där att när SVT och SR gör inslag om Kina, så är det ju det är inte så att man då tar upp att nu bygger vi 200 nya kolkraftverk, jättestora, med nordkoreansk kol, utan då är det väldigt ofta, bör ni notera, små tuttenutt-reportage om att här bygger Kina parker i Shanghai. Liksom, man skapar intrycket av att Kina jobbar stenhårt med att göra världen grönare, och Sverige jobbar stenhårt med att mörda valar. Och i själva verket så byggs det ju tusentals kolkraftverk i den regionen. Men det som kom nu då, och det är frågan här, är en orsak, alltså världen håller ju på att förändras här, och BRICS-mötet pratade vi om förra veckan, tror jag,
Och nu så diskuterar man inom BRICS att man vill konkurrera med Londons guldbörs och etablera sin egen börs för ädelmetaller. Ska vi känna en oro över att vi faktiskt får en allvarlig konkurrens från de här länderna i Ryssland, Kina och de andra länderna i BRICS, Indien? Alltså de är ju redan konkurrenter och Europa halkar ju efter på många sätt, så att jag menar, det är väl egentligen inte så ologiskt. Mm. Och det är också kanske den typen av utmaning som våra valutor och våra börser behöver. Mm. Det är väl en logisk konsekvens, tänker jag. Ja, vad säger du, Boris? Kommer det här få en stor förändring för oss och kanske till och med våra valutor, dollarn inte minst? Nej, av det enkla skälet att det är, jag kan inte se mycket som talar för att BRICS, om inga under inträffar, blir en fungerande organisation som kan ha en gemensam politik och etablera viktiga samarbeten eller nya börser. Mm. Alla tunga länder är alltför ridna av inre problem, och dessutom finns det motsättningar mellan alla de tunga länderna, så att givetvis finns det många som hoppas på att BRICS ska bli någonting och en motvikt och driva, skapa en mer dynamisk världsekonomi. Mm. Men det är väldigt långt dit, vad jag kan säga. Mm. Spänningarna är för stora. Men Boris har en stor poäng här, Ida, för att man har ju talat i åratal om dollarns kollaps, men än så länge så har vi inte sett det hända. Den blir bara starkare. Ja. Mm. Och, ja. Ja, jag tror att det blir en stor förändring, men på lång sikt. Mm. Jag tror inte att det är så det sker inte snabbt. Det sker inte snabbt, utan det sker en sakta förändring. Jag tror att det finns tillräckligt mycket cohesion eller sammanhållning mellan BRICS-länderna. Mm. Och de har ju backat upp sina valutor nu väldigt mycket med guld. Mm. Mm. Så att, och rent psykologiskt så handlar ju betalningsmedel, det handlar om att man tror att denna summan är värd så mycket. Mm. Och då måste man ha någonting som backar upp, och då har man kommit fram till att guld är det mest stabila under världshistorien då, som backar upp en valuta. Mm. Och Kina och Ryssland har ju köpt på sig enorma guldreserver nu. Så jag tror inte att det går snabbt, men jag tror på lång sikt så tror jag att det blir en ganska revolutionerande omställning. Mm. Det... Och den stora frågan är, vad händer med våra aktier och våra banker? Ja, är du inne på det, att det här är en förändring, det går sakta, tar längre tid än vi tror, men när den väl kommer så går den snabbare än vi tror. Ja, det kan jag tänka mig. 10, för det är många utvecklingar som ser ut så. Ja, 10-tal år kanske. Mm. Jag ser på det här ungefär som klimatet. Det finns så oerhört många variabler, så extremt många variabler. Indien, Sydafrika, Brasilien, Kina, Ryssland kan gå åt så oerhört många olika håll. Mm. Och det vet vi inte ens. Så att det är väldigt svårt. Men USA, hur man än vrider och vänder på det, finns där som en jättemakt alltså. Mm. Och ger sig de in i spelet och börjar liksom spela ut olika BRICS-länder mot varandra, då vet vi inte vad som. Mm. Så det är lika svårt förutsägbart som golfströmmen. Det är som vädret. Ja. Eller klimatet. Ja. Men ser du att något av de här BRICS-länderna så att säga kan hoppa av den här sammanhållningen och kanske sälja sig närmare USA och Europa och väst? Det finns två länder som jag definitivt tror är beredda att hoppa av, när som helst, som är faktiskt viktiga på just sikt alltså. Mm. Och det är ju Brasilien och Sydafrika. Mm. Om USA ser till att båda de två länderna vill ju bli regionala stormakter, Brasilien, Latinamerika, Sydafrika, i Afrika. Om USA liksom lierar sig med dem. Jag tror mer på... Eller Indien i Asien. Jag tror mer på Sydamerika med Argentina och sen så tänker jag Indien också faktiskt. Mm. Som skulle kunna bryta sig ur. Jag tänker på om Trump nu blir president, vilket jag hoppas på, så kan jag tänka mig att där skulle det kunna vara också en faktor som gör att de har lite fler beröringspunkter. Plus också de mer eller mindre fredliga delarna av Mellanöstern där Trump också haft betydelse, som Oman och Saudiarabien och de länderna. Mm.
Qatar. Och när du ändå nämner Trump, vi har talat om SVT och vi har inte berört Sveriges Radio så mycket, men Sveriges Radio har ju en daglig bevakning i stort sett med Gina Lindberg, inte minst USA-podden. Ja, det har de. Vi pratade om bevakning av klimatet. Har man lyckats bättre med bevakningen av Trump? Nej, det kan jag. Den som någon gång har lyssnat på den här USA-podden kan ju känna ett behov av att tvätta öronen med klorin. Mm. Men nej, det kan jag inte påstå att de har lyckats med. För att, alltså att vara i allmänhetens tjänst och att vara saklig, neutral och objektiv, det är ju någonting de har totalt misslyckats med. Mm. Och att inte ta in en röst som åtminstone delvis är mer neutral än dem. Det går ju inte. Därför att de är så team Kamala Harris att de till och med ändrar tonläge när de talar om Trump. När de talar om Kamala så låter de så där mjuka och vänliga och positiva och inkännande. Och när de talar om Trump, då är det som att de ser en skugga av Hitler passera framför sina ögon. Och det liksom är ridå och så. Fast Roger Wilson har faktiskt ändå lyckats lite grann nyansera, det måste jag ändå säga. Han försöker i detta kvinnokackel att göra sin stämma hörd. Ja, nej, men det där är väldigt intressant. Jag lyssnar på varje avsnitt av USA-podden. För att stärka mig fysiskt och mentalt. Ja, för att försöka få, för att kunna hantera blodtrycket. Bildningar. Och det där med Roger Wilson är jätteintressant. Alltså, han radikaliseras framför våra ögon. Jag och Katina hackade på honom i kulturkvarten. Ja, ja. Det gjorde vi. Men sen ser man liksom hur han är... Ja, faktiskt. Vi ber om ursäkt, Roger. Men sen ser man hur han efterhand... Han åker ut, han är på möten, han är i Minneapolis och lyssnar på Trump. Och det märks på när han rapporterar att nej, men han sa så här och folk tycker det är bra. Ja. Alltså lugn och sansad. Väldigt. Och direkt är de öppet på och hacka på honom. Och sen han hade sin första så här liksom neutrala, så har de mobbat honom i varje program. Ja, och jag märker hur han så här försöker samla mod. Man kan nästan höra hur han redan timmar innan poddinspelningen har så här tagit lite så här betablockerare för att kunna liksom hantera de här hysteriska fruntimrarna. Mm. Men det är jättespännande, va? Jag som har vuxit upp i frikyrkan och är intresserad av katolicismen, och som psykiater, jag har intresserat mig en hel del för begreppet demonisk besättelse. Mm. Och jag är då lite jungianskt intresserad. Va? Så att man kan faktiskt hitta en väldigt kongruent psykologisk begreppsapparat. Om man istället för att säga ordet demon så säger man komplex, va? Att en människa har komplex. Och vi har ju alla komplex för någonting. Vi har minneskomplex, vi har bildkomplex och vi har så att säga upplevelser. Talar vi nu om USA-podden och då? Exakt. Inte vi. Jag upplever helt seriöst precis vad du säger. Ja. Att när jag känner inte till honom, men den här mannen då som tydligen försökte vara saklig. Va? När han möter den här attityden. Va? Ja. Det är komplexen hos en människa som formar attityderna. Va? Mm. Så det här är en form av, som jag ser det, besättelse. Mm. Och jag har ofta funderat på det här, jag ska bli kortvarig, det här med exorcism alltså. Mm. Att även om man inte tror på demoner så kan jag mycket väl föreställa mig att en så här utbildad exorcist som katolska kyrkan har faktiskt kan göra viss psykoterapeutisk nytta genom att med korsets hjälp driva ut ett komplex. Ur USA-podden? Ja, nej. Ur SVT! Ja, ur SVT. Men jag menar att den här irrationella komplexen, jag som jungianskt orienterad psykoanalytiker, jag menar att det finns viss bäring för påståendet att de kan inte komma ur det. Va? Och det typiska för ett komplex, det är att om man försöker ändra på det själv så vrider man åt det hårdare. Oj. Alltså, jättemärkligt. Jag har tänkt i samma banor länge. Alltså, att skicka in exorcister i riksdagen halleluja. Och SVT. Och DN. Nej, men på riktigt. Ja. Därför att
den grupp i Vatikanen som jobbar med exorcism. Mm. Ja, ja. Det finns utbildning för det, ja. Mm. De är ofta liksom utbildade psykiatriker, psykoanalytiker. Man måste vara det först. Och när man liksom blir kallad till någon som är besatt, antar att Katrina blir besatt, och så åker jag dit och är exorcist. Då undersöker de alltid först att vad beror detta på? Mm. Och i 98% av fallen kommer man fram till att det är någon typ av komplex, trauma, psykisk åkomma, och remitterar dem till lämplig vård. Mm. Och sen i de andra 2% kör man en Max von Sydow liksom. För det gick ju en film som hette Exorcisten. Exorcisten, ja. För länge sedan. Precis. Och den blev ju väldigt uppskattad. Ja. Men det kan hjälpa, tror jag. Men när vi ändå talar om Trump och hur de ändrar tonläge, det var ju i... Hon svarte i Agenda, tror jag, med Camilla Kvartoft och Romina Pourmokhtari. Ja. Och Camilla försökte få henne att säga att vi har gjort fel när vi gör det billigare med bränslet och de sänker skatten. Och så, och så till sist så sa Romina att ja, men våra väljare vill detta, och det är det som har varit inför valet. Och det verkar som man helt glömt bort det. Men Camilla Kvartoft är typisk kandidat för exorcism. Det skulle behöva komma någon till henne, Anders Holmberg och alla de där individerna som sitter i Agenda och i de här nyhetsprogrammen, de här debattprogrammen. Och de borde exorceras ordentligt, därför att de är så hjärntvättade av sitt strunt och sitt trams, så att de för ut den här agendan. Och det är också därför jag menar att de här släktbaserade nätverken som styr public service är värre än kriminella klaner, därför att de håller informationsflödet i sina händer och på det sättet också påverkar människor med propaganda, och de här megafonerna skapar ett klimat i Sverige där politiker tillåts komma undan, där man förföljer folket åt makten, och där man ljuger om konsekvenserna av en politik som människor kan inte fatta informerade beslut, för de vilseleds, och alla har inte det egna ansvaret att ta dem reda på fakta genom att gå till andra kanaler. Det låter som att du förespråkar att man blåser rent i viss mån, och då glider vi in på den spaning som du har, Boris. Jag säger först att det här innebär, om jag tolkar alla rätt, att nästa demonstration som arrangeras mot SVT, då har vi exorcister med oss helt enkelt. Och med stora kors. Och lövblåsare. Mycket rökelse, inga stinkbomber. Ja, precis. För att det här med lövblåsare... Civiliserat. Kanske. Om vi får gå in på din spaning, du berättade innan här att du vill tala om just detta, att man använder lövblåsare allt mer för att städa i den kommunala verksamheten och även av privatpersoner. Och det säger en del om hur vi löser problem. Och det här leder oss in på en farlig väg, säger du också. Ja. Berätta, vad har du för tankar? Även de två senaste åren, jag går ju, till exempel när jag går hit till Sveb-TV och passerar, går igenom Solna som i berg. För 2 år sedan så liksom var det folk som krattade löven, kommunalt anställda. Mm. De 2 senaste åren så använder man lövblåsare istället. Och det intressanta är att det är en liten utvikning. Det är också en uppenbar integrationsåtgärd. Mm. Det är för att alla de som har gula västar går med lövblås är svarta eller bruna. Mm. Så uppenbarligen här har vi en sysselsättning som man kan ägna sig åt. Och så går de längs med Råsunda vägen när jag kommer på morgonen, och så liksom blåser de löven. Alltså, vi som är vana lövhanterare har stora trädgårdar och ägor. Vi krattar våra löv, därför att det psykiskt sett är en väldigt bra sysselsättning. Mm. Stora högar, sen eldar man upp eländet om man nu vill det. Mm. Svensk kommunal förvaltning, offentlig förvaltning, man blåser åt sidan bara. Och sen går man hem 4:00. Och eftersom det blåser i det här landet så blåser det tillbaka. Och de är tillbaka nästa morgon, fast på andra sidan gatan. Och det här är en komplett idiotisk verksamhet. Och jag tänkte länge att... offentlig förvaltning, vad kan jag begära? Och sen var jag inne i Bauhaus för 2 veckor sedan och så upptäckte jag att de har fått en ny stor avdelning. Så här, 40 meter med lövblåsar. Och det står liksom män och provar dessa lövblåsar. Och så ska de gå hem och göra denna idiotiska åtgärd. Och det här är inte så mycket, delvis är det en följd av att män av någon obegriplig anledning numera vill liksom mekanisera allt arbete och inte göra det för hand som jag. Men det är också ett uttryck för själva mentaliteten i samhället. Det har länge varit så att
Vi gör ingenting åt några problem. Vi skjutsar dem bara åt sidan. Alltså, blåser dem framåt och tillbaka. Precis, vi tar bort det där. Att, nu ser jag inte problemet, det är för att nu är det där borta. Och är det problem i förorten? Ja, men då gör vi så här, då flyttar vi in dem i bättre områden. Då så. Finns jobbet kvar också. Ja, visst jobbet kvar och förorten blir lugn och så skjuter man där. Så kan flytta tillbaka om 10 år. Så där, alltså så att lövblåshysterin, det är en följd av man måste ha en integrationsåtgärd och av en mentalitet liksom, att man tar inte löven och eldar upp dem som man gjorde förr, utan man blåser dem fram och tillbaka. Vart kommer det här leda oss då? Jag tänkte landa i att det kommer bara leda till ett enda problem, förutom att den allmänna mentaliteten i samhället förstärks och skjutsar bort problemen. Och det är att vi kommer att få sådana här råttproblem i städerna. Det som händer är, alltså förr när man räfsade och brände upp, då var det inga lövhögar. Är det någonting som råttor älskar är lövhögar. Mm. Så alltså den råttinvasion vi redan har i stora svenska städer kommer att bli mycket, mycket större. Mm. Så vi får fler och fler råttor i våra svenska städer. Ja, vad säger ni andra? Varje andra slag. Alltså jag tycker ju, när jag ser dem gå omkring med lövblåsarna så fattar jag inte riktigt. För att det ser ut som att de bara blåser upp i luften och virvlar runt. Och det blir ju kallt på en fläck men inte på en annan. Och sen så, som du säger, de blåser ut tillbaka. Jag tycker det känns som någon slags spel för gallerierna. Det blåst. Vad tror du? Ja, det låter ju väldigt högt i alla fall. Ja, och då får jag säga det. Och då blir det kännetecknar, eller det symboliserar att man får någonting konkret ett gjort. Ett icke-arbete dock. Ja, jag råkar veta det att i samband med försäljning av lövblåsare så ska de låta så mycket som möjligt. För då tror kunderna att de är effektiva. Och särskilt i USA. Där ska allting låta mycket. Ja, men vad... Ja, men så här... Det är en bra symbolik. Ja, det är en bra symbolik. Alltså att man flyttar på problemen. Va? Mm. Så våra politiker, de blåser... Och nu har man blåst in en ny vd. Ja, det är en väldigt, väldigt bra analogi faktiskt. Och dessutom har man satt liksom 40 stycken invandrare utan jobb i kommunalt arbete och sagt att vi har löst integrationsproblemet. Vi har inga arbetslösa somalier i Solna. Och så blir det lite statliga stödpengar. Ja. Nystartsjobb. Och blåser löv. Ja, vi släpper din spaning här, Boris, och får fortsätta att följa detta blåsande. Katarina, du har uppmärksammat att vänstern står inför en splittring. Vi har talat om det tidigare, men problemet är inte över. Och det är på väg framåt, eller har kommit fram ett nytt parti som kallar sig för Solidaritet. Och du frågade också, kommer det dyka upp ett migrationskritiskt vänsterparti? Vad är det som händer inom vänstern? Ja, men vänstern har vi nu sett har fått allt större problem, inte minst genom Palestina, vänsterns, deras falang som är i princip i hela vänstern kan man säga. Och Nooshi Dadgostar blir nu ifrågasatt av dessa, för de menar att hon går zionisternas ärenden, som man menar på är hela svenska medierna ägs av zionisterna, vilket man är mycket tydlig med att påpeka. Och när Nooshi då säger sig i Agenda i SVT att det inte finns någon plats för antisemitism i hennes vänsterparti, då blir ju de här judahatarna superarga. Och då tycker de så här, nej, men hon sviker ju oss. Så att hon är på något sätt ingens darling längre i vänstern och kämpar en allt mer utsatt kamp. Partiet håller liksom på att implodera av inbördes intriger och konflikter. Där hyckleriet är ju enormt, därför att de utesluter Kristoffer Lundberg, vilket i och för sig är helt rätt, för han är fullständigt hopplös och är också en aktivist för att radikalisera Vänsterpartiet i den riktning som passar honom. Någon slags muslimsk enpartistyre av, ja, men där han får bestämma. Och så att han ska ut definitivt, men att motiveringen är att han stöttar terrorgrupper och det finns ingen utrymme för det antisemitism, det är ju ren fake, därför att det gör ju hela Vänsterpartiet med Ali Esbati i spetsen, och de står och poserar under diverse terrorflagg och kramas med diverse terrorvurmande individer och härbärgerar olika aktivister i sina led.
Men sen har ju det som är intressant och det jag funderat på är ju att vänstern har ju svikit sina kärnväljare och sin kärnpolitik mm. som faktiskt går ut på att det ska vara rättvist och man ska stå upp för samhällets arbetarklass, de här som kämpar. För det gör inte längre vänstern. Mm. Vänstern är den nya högern kan man väl säga, om man nu ska säga det lite sådär populistiskt. Mm. Mm. De sitter i storkapitalets knä. Ja, vad är det du menar med att de är höger? De sitter i storkapitalets knä. Men de går emot alla systemkritiker. Vänstern är traditionellt en systemkritisk rörelse som ifrågasätter makten. Idag skyddar vänstern makten och har lierat sig dessutom med både Socialdemokraterna men även med Centerpartiet och med andra krafter i svensk mainstream-politik. De är inte längre en proteströrelse som de har varit för att stå upp för arbetarna. Mm. Dessutom så sviker de arbetarna genom att stå bakom en fortsatt stor migration. Mm. Därför att det är ju deras egna väljare som får betala för detta medan deras eget liv utarmas. Precis. Mm. Så arbetarrörelsen. Men sen har det ju utbrutit sig en falang ur Vänsterpartiet som kallar sig för solidaritet. Mm. Det är så typiskt. De här vänstermupparna och socialisterna, de kallar sig alltid för det de inte är. Att kalla sig för solidaritet betyder att de är icke-solidariska. Att kalla sig för frihetsfronten betyder att de är förtryckare. Mm. Att kalla sig för det som DDR, Demokratische Deutsche Bundes, det vill säga de var det minst demokratiska av allt. Mm. Det är en sån här vänstersjukdom, att de kallar sig för det de inte är. Ett slags orwellianskt maktspråk. Så solidaritet har brutit sig ut. Och jag undrar om vi kommer få din favorit, en sådan, en Sara Wagenknecht som är den tyska vänstern som är extremt migrationskritisk och som är faktiskt mera, ja, som ett nationellt vänsterparti som står upp för Sverige och Sveriges arbetare. Alltså något sånt har ju inte vi sett på mycket länge. Nej. Och vi får hoppas att det kommer. Faktiskt hoppas att det kommer. Hon Sara Wagenknecht, hon har ju 10-15% nu av rösterna i Tyskland. Och de växer ju mer än AFD just nu. Men jag tänker så här, det här som i Sverige att man har liksom någonstans vilselett, för att alltså i Sverige är vänstern ganska stor ändå. Det har ju ungefär runt 10%. Nu kanske jag har gått ner lite, men vänstern har haft ett stort väljarunderlag bland då Sveriges arbetare och lågavlönade och i viss mån arbetslösa och kanske studenter som fortfarande lever kvar i någon slags villfarelse om att vänstern är ett schysst parti som vill sätta dit kapitalisterna. Alltså deras ungdomsförbund, det är ju så korkat och patetiskt att mena på att kommunismen är en härlig ideologi. Alltså de begriper verkligen ingenting. Men som Miljöpartiet, de grönas ungdomsförbund, alltså de här ungdomsförbunden kan man ju tycka så där skaka på huvudet lite åt. Men de facto utgör de ju då det som är kommande moderpartiet. Men jag skulle vilja säga aningslösheten och naiviteten hos dessa människor som fortfarande ger sin röst åt ett parti som nu är lierat med storkapitalet och därför faktiskt ändå spottar sina egna värderingar i ansiktet är skriande. Vad säger ni om detta? När jag går och krattar löv som är riktigt karskare, då har jag länge funderat på hur jag ska göra för att bli Sveriges Sara Wagenknecht. Men det är inte lätt. Det är mycket svårare än Tyskland. Just det med Vänsterpartiets klassbas. Skillnaden med Wagenknecht, att hon kan utgå från Die Linke, känt namn där. Och där har man liksom stora delar av framförallt den östra delarnas arbetare och medelklass organiserade och röstade. Då tar man med sig dem, för de hatar det här som pågår i Tyskland och kriget. Problemet i Sverige är ju att alltså från 80-talet och framåt så omvandlas ju Vänsterpartiet till ett socialarbetarparti. Det är tanterna som tar hand om invandrarna. Ja, det är de offentliga anställda. Ja, det är kärnan. Det skiktet kommer alltid att finnas där. Alltså, det går inte att bygga på dem. Utan så det är ett förlorat parti. Vänsterpartiet kommer alltid att existera så länge vi har en omfattande omsorgssektor. Tar vi bort den, då försvinner Vänsterpartiet.
Ja, vad har du någonting att säga? Ja, nej, men jag tycker att ni har formulerat det så pass bra så jag har inte mycket att säga. Men, kommer vi få en så här Wagenknecht parti i Sverige? Ja, det är en väldigt intressant frågeställning. Jag hoppas ju det. Vi har ju Joe Nilsson har vi haft i Trelleborg, ja, de här precis. Gamla lite mer extrema arbetarpartierna kan man säga. Mm. Och vi har även sett, ibland har jag sett Proletären eller Arbetarbladet eller Flamman, någon av dem där som ibland har liksom nosat lite grann på den här problematiken och även kritiserat Socialdemokraterna till exempel. Men så det finns ju en del, och jag tänker på Marcus Allard som också är en kallar sig själv för vad vet jag, marxist tror jag. Alltså, jag vet inte vad saker och ting. Det är svårt att säga vad det står för. Ja, det är verkligen svårt. Men man kallar sig för lite olika saker, men man för egentligen en Sverigevänlig politik som är på folkets sida mot makten. Därför att storkapitalet, ska vi komma ihåg, är ju viktigt för ett land, för dess välfärd. Mm. Så att såga av den grenen totalt, då har man gjort sig själv en otrolig otjänst. Mm. Men sen att det ska givetvis vara schyssta villkor och man ska ha lön för arbete, man ska inte bli utnyttjad och allt det där. Mm. Jag ställer mig 100% bakom det. Jag tycker absolut, men det är klart att det behövs arbetare och det behövs människor som gör olika typer av jobb som då tillsammans skapar den här välfärden. Mm. Och naturligtvis har man ett ansvar som en stor, som ett stort namn i företagsstoppen och näringsliv och sådär. Så jag upplever att Sverige har det. Mm. Jag upplever att Sverige har väldigt schyssta villkor på alla sätt och att man här bryr sig mycket om att människor inte ska bli utnyttjade. Sen är det ju i vissa, det kan ju fallera. Och det ser jag också som en konsekvens av en alldeles för stor okontrollerad massinvandring. För där kommer det in strömningar utifrån där man inte alls bryr sig om mänskliga rättigheter eller att arbetare har det bra. Och vi har sett en massa företag också som drivs av utländska krafter där man utnyttjar de här, till exempel den här gigekonomin med alla pakistanier som cyklar runt med jättestora lådor på ryggen. Ja, det är synd om dem. Nej, men det finns ju men en anledning. Där har vi inte, jag tänker på Tesla nu då, de är inne på sin 365 dag plus några dagar i sin strejk. Kommer de att vinna? Nej, alltså jag tänker så här, nej, men då får du väl jobba någon annanstans. Varför ska man prompt jobba där? Ja, vad tror du, Boris? Kommer facket att vinna kampen mot Elon Musk? Nej, det kommer de inte att göra. Men vi står inför en evighetsstrejk, för det kostar så oerhört lite att hålla den igång. Ja, de sitter där varje dag. Ja, visst, det kostar faktiskt. De har ju enorma fonder. Ja. Så man kan ha dem gående 10 år till där. Ja. Det är en symbolgrej. Men fackföreningarna är ju, det är ju lite annan diskussion då, för att jag tror att fackföreningarna växer sig alldeles för starka och blir ett slags organ för sin egen skull. Och där sitter vi idag. Vilket å andra sidan är bra, därför att LO har nu sagt att de kanske ska sluta finansiera sossarna, vilket gläder mig. Men liksom fackföreningarna blir egna maktorgan som kanske inte längre ser till sina medlemmars bästa. Och det tänker jag faktiskt bland annat på Journalistförbundet och även Författarförbundet, som är visserligen små fackliga organisationer, men de har jag erfarenhet av. Och jag kan tycka att de här fackförbunden, där sitter en massa pompösa fackpampar och har för länge sedan förlorat kontakten med marken. Boris? Ja, nej, men det finns en väldigt naturlig lösning på att få ett Sara Wagenknechts parti. Och det är faktiskt att SD byter karaktär. Vad vi skulle behöva, det är ett nationellt sinnat vänsterparti och ett nationellt sinnat högerparti, för det har vi heller inte. Ja, ja. Alltså, du skulle vilja ha ett på varje sida som en kniptångsmanöver. Ja, och som verkligen sätter nationens intresse främst. Mm. Mm. Ja, och vänstern, du nämnde de internationella finansintressena eller storkapitalet. Jonas Sjöstedt kom med en debattartikel häromdagen där han ondgjorde sig över det här jättelika stödpaketet där vi ska betala 150 miljarder. Och det lät ju ganska bra. Mm. Sen avslutar han hela artikeln med att tala om att vi ska lägga pengarna på klimatåtgärder. Ja. Så att
De sitter fast i den fällan. Ja. Men Jonas Sjöstedt, det är typiskt svenska sjukan att man tycker att någon verkar vara en hedersknyffel, ungefär som Johan Persson i Liberalerna, och då är allt förlåtet. Och så ser man inte till innehållet i den här ruttna potatisen, utan man förstår inte att den behöver kasseras. Jonas Sjöstedt står själv och terrorkramas och är sådär otroligt förbindlig med individer som absolut inte, anser jag, är lämpliga i politiken. Vart kommer det här leda oss då? Hycklare, det är vad de är. Sa du det, vart det här kommer leda oss? Nej, utan jag tänker så här att det kommer att bli stora politiska problem ifall Socialdemokraterna ska regera med hjälp av vänstern, för deras rasism och judehat kommer inte att glömmas, utan de kommer få problematiska kamrater. Och det är ju någon slags häxblandning av också Centerpartiet, att Demirok nu har åkt till USA för att ge vadå sitt understöd till Kamala Harris. Alltså jag måste bara ta upp det. Men sitter och äter informella middagar med Vänsterpartiet samtidigt som de går ut och tar avstånd från antisemitismen i vänstern. Alltså det är så märkliga mesallianser som pågår. Ja. Jag spår i mitt kaffe att det kommer bli extremt mycket politiska strider, och Vänsterpartiet kommer att dras isär och förhoppningsvis gå sönder, och det kommer komma någonting annat ur det. Inte en chans. I och med att de har socialtanterna finns alltid där, och de kommer alltid att rösta på Vänsterpartiet. Och på samma sätt är det med invandrarrösterna i de utsatta områdena. De kommer ju alltid att rösta på Vänsterpartiet, därför att det är Vänsterpartiet som sitter på pengarna. Ja, och pengarna, det har du helt klart en poäng i. Men kommer du ihåg också att de här människorna blir äldre och ersätts av nya generationer, och det är inte alls säkert att de nya generationerna, nu precis som med BRICS, det här att det är ganska tröga processer, så kommer inte det här givetvis gå över en natt. Men framöver så tror jag kanske att de förlorar ungdomarna. Vi ser ju redan i skolvalen att de har väldigt lågt förtroende för vänstern och även för Socialdemokraterna. Och att de istället blir mer nationellt orienterade. Sen har vi ju givetvis en stora invandrargrupper. Men många av dem är inte heller så intresserade av vänstern. Så vi får se. Vi får se. Innan vi går vidare vill vi påminna om att SvebTV är en obunden kanal. Vi är endast beroende av våra tittare. Notera att vårt swishnummer är 123-535-8692. Men nu, då jag ska inte gå, jag ska bara sträcka på benen. Är du på väg? Han har ledsnat på oss. Han måste sträcka på benen. Ja, för att det är trångt här i studion. Thomas är så lång. Ja, precis. Du är lång. Men vi ska lämna den frågan om Vänsterpartiet. Och du har en spaning här där du menar att det finns ett uppvaknande angående hur man hanterar unga brottslingar. Och att inlåsning kan vara en viktig del av detta. Men du konstaterar samtidigt att vår barnombudsman, som är en kvinna, Juno Blom, protesterar mot detta. Hon vill inte se inlåsningar, framförallt inte över natten. Nej, precis. Ja, det. Vad tänker vad ska man säga? Här är också så mycket att säga, så att jag vill egentligen inte börja prata om det, va? För att då tar det aldrig slut. Men jag kan säga så här, att i stort sett så har ju i Sverige har man haft en mentalitet, en attityd under 40-50 års tid, att om det är ett barn eller unge som bråkar eller så, så om man tar i ungen för att korrigera, så exploderar barnet. Va? Det är nästan överdrivet såklart. Att den får bli arg, ilsken och... Man får inte röra. Man får inte göra något. Va? Och då tar man ifrån det här mest basala kommunikationssättet som finns, om man ser det rent evolutionärt sett, alltså kroppskontakt. Som till exempel oxen som buffar in ett busigt kobarn, eller vad ska man säga, va? I flocken, va? För att hålla ordning om det kommer rovdjur eller vad som helst. Va? Och jag tittade på Juno Blom, och hon är ju generaldirektör på en myndighet. Hon får ursäkta mig nu om jag har fel, men jag såg inte att hon hade någon lämplig utbildning. Utan hon har bara sysslat med de här frågorna
i olika politiska sammanhang. Mm. Och jag, nu har ju tack och lov Moderaterna, som jag uppskattar mycket, de försöker ju nu göra någonting åt det här med cishemmen där det är kaotiskt och de svaga ungdomarna mår väldigt dåligt på grund av kaoset. Och då kommer faktiskt Moderaterna med en mängd bra åtgärder, bland annat att man ska låsa in de här stökiga 16-åriga killarna över natten. Vilket jag kan garantera som erfaren psykiater är nyttigt för dem. Det är bra för dem att bli gränssatta. Det blir lugn och ro i deras egen själ. När man är ensam i ett rum, då möter man sig själv. Och det är väldigt terapeutiskt. Och så kommer då Juno Blom, eller det var inte hon personligen tror jag, men det var i alla fall hennes myndighet. Det var någon som uttalade sig om myndighetens vägnar och säger att det här inte är bra för de här barnen att bli inlåsta. Jag kan garantera, det är hur bra som helst. De mår mycket bättre av det. Hela SIS-hemmet kommer att må mycket bättre av den lugn och ro och trygghet som uppkommer när man låser in de här busungarna. Och är det din spaning att detta kommer ske i högre utsträckning framöver? Som jag håller heligt att så sker. Mm. Så vi får lugn och ro på de här SIS-hemmen. Och jag kan, alltså det här, människan är en moralisk varelse, det uttalar Carl Gustav Jung väldigt tydligt. Mm. Och en sån här gränssättning, han sa en väldigt bra sak om läraryrket bland annat, eller allmänt om ungdomar. Mm. Det är en ganska lång mening, men det tar bara 15 sekunder för mig att säga. Om man inte ger den unge regler och föreskrifter så blir denne så förlorar denne all känsla för auktoritet och blir ett offer för sitt eget inre kaos av outvecklade värderingar. Mm. Så när man nu låser in låsningen kan man göra på många sätt, för det här är bara att man stänger dörren till ett rum med förplägnad med god säng och så. Va? Man ser bara till att man har, det är alltså garanterat nyttigt för den här buspojken att få känna den här gränsen. Va? Ja. Och istället, ursäkta, jag måste bara få fortsätta. Så kommer barnombudsmannen, en myndighet, har utan den minsta evidens säger att nej, men det är inte bra för den här ungen. Alltså det är totalt, det är bara att lägga ner myndigheten om de kör med det här. Ja, det är en av dem som du... Ja, vad säger ni andra? Nej, jag läste precis faktiskt igår eller idag om ett fall i Uddevalla där en tonåring har fått härja på gymnasiet och var aggressiv och skapat extremt mycket problem. Mm. Och det här har man bara fortsatt att låtit pågå. Mm. Mm. Och jag tänker, varför ska en individ förstöra en hel gymnasieskola? Det är typiskt svenskt. Det är typiskt svenskt. Mm. I vilket annat samhälle? Man tar i nackskinnet, man lyfter ut, man avlägsnar, man avskiljer. Man straffar, det är konsekvenser. Får jag säga en sak? Det finns en underbar bok som heter, som givetvis för Oxford University Press, som heter A Guide to Treatment That Works. Mm. Det handlar om psykologi och psykiatri. Där man går igenom, man går igenom hundratals, tusentals studier och tittar på dem. Så rankar man studierna från grad 1 till grad 6. Där grad 1 är de studier som har mycket hög metodologisk bärighet. Och sen grad 6 är det bara att det är lite rykten och så om en behandlingsmetod som fungerar. Men det är behandlingsmetoder Men jag vill försöka komma fram till det är att när man tittar på ungdomsbrottslighet så i stort sett sammanfattningen, de har ett kapitel om juvenile delinquency. Och då har man kommit... Som betyder vad då? Ungdomsbrottslighet. Mm. Tack. Mm. Och då har man kommit fram till... Man försökte göra... Alltså, vetenskap är ofta bristfällig och man har svårt att dra riktigt sanna konklusioner. Mm. Men i stort sett är man var verkligen överens om att det enda man vet säkert fungerar. Det låter lite märkligt kanske, men det är milda straff. Mm. Milda, alltså det är konsensus av all forskning enligt den här fantastiska Oxford-boken. Jag köpte 3 upplagor av samma bok. Den kostade 1 000 kronor stycket. Jag köpte 3 stycken. Så milda straff, och det är en spaning att detta kanske man börjar inse. Ja, man måste inse det. Både för den brottslingens skull, va, som då får självrespekt. Vi ska inte tro att en 16-åring som går omkring och drar flickorna i håret eller mobbar andra eller knarkar eller så
får självrespekt. Innerst inne så föds det ett hat. Så gränserna är till för det? Ja, alltså gränserna stabiliserar egostrukturen och får lite kontroll på driftsimpulser och så. Va? Så att, och, men det har vi inte fått säga i Sverige. Va? Mm. Därför att, ja. Men nu har du fått säga det och nu ska vi höra Katarina Borus. Ja, och jag ska bara tillägga kring detta att det här är ett föräldraskap som jag har faktiskt propagerat för i många år. Därför att jag har kallat de här barnen som familjen låter bli allt för gränslösa för familjens lilla diktator. Mm. Och det är de här diktatorbarnen som vi nu ser Sverige håller på att duka under av dem. De här barnsoldaterna som tillåts vara så gränslösa och där vuxenvärlden fullständigt abdikerat från att faktiskt se till att man markerar så att det här upphör. Mm. Jag måste bara få säga en kort sak. Jättebra Katarina, jag stöttar till fullo och jag håller säkert med dig även om jag inte vet vad du säger. Men så här är det. Jag hade faktiskt det. Ja, det är bra. Jag måste bara säga att jag hade samtal med Mark Feld, han som skrev boken Borderline and Narcissism. Otto Körnberg på 90-talet i Oslo, som var ansett världens främste forskare på personlighetsstörningar. Mm. Hans böcker har kommit ut på svenska. Han talar om borderline-personligheter, narcissism etc. Och han menar att gränssättningarna på de här barnen ska komma så tidigt som 8-10 års åldern. Ja. 8-10 års åldern. Jag tror tidigare. Då ska vi se. Vi kommer tillbaka till det alldeles strax. Men först måste vi höra vad Boris säger. Ja, men alltså, jag håller med dig till 112%. Det är också en bra taktik. Du hade det. Men alltså, vi vet ju alla att vi rör oss med två olika problem. Alltså, dysfunktionella familjer kan finnas av två slag. Ett, dysfunktionella familjer som skapar på olika sätt skadade barn ur en svensk miljö och ur en utländsk miljö. Och det är två helt olika saker. De som kommer från en utländsk miljö, oavsett behandling, så går de sen tillbaka till sin subkultur. Och problemen bara återkommer. Mm. Så att, vad jag menar, vi måste hantera dem på olika sätt. De ungdomar som kommer från en icke-europeisk kultur och hamnar på SIS-hem. Där förklarar man, där är det föräldrarna man förklarar för att tyvärr, kära familj, vi kan inte hantera era problem och vi tänker inte hantera ert stökiga barn. Ni har misslyckats med föräldraransvar och det innebär att ni måste lämna landet. Mm. Alltså det finns inte för jag föreställer mig, fast jag inte har samma kunskaper som du, att det krävs lite olika uppsättningar för att hantera gränslösa barn med asociala tendenser beroende på vilken kultur de kommer ifrån. Det beror på vem som är auktoritet i sammanhanget. Och då blir det ett avskiljande om vi inte ska drunkna i det här helt enkelt. Mm. Mm. Och jag skulle vilja också säga så här, i detta som är mycket intressant och helt relevant som du säger, så finns också problematiken med att i Sverige det är förbjudet med barnaga, för det är en uppfostringsmetod som dessa familjer använder i hög utsträckning, vilket de gör även om det är förbjudet i Sverige. De pryglar sina barn och deras barn växer upp trasigt, men också med ett våldskapital som de har fått med sig av att de faktiskt har blivit fostrade med våld. Men sen finns det de familjer som faktiskt lyder det svenska. Deras barn är mer upplysta än dem. De kommer hem och säger sig i Sverige förbjudet att slå barn. Om ni slår oss så kommer vi anmäla er till socialtjänsten. Det här är helt sant. Det här är historier i verkligheten. Och de föräldrarna abdikerar helt, för de är så här, men i Sverige får man inte fostra barn. Ja, i Sverige är barnen fria, och vi har inget att säga till om, och vi vet inte hur vi ska hantera det, för det här lågaffektiva bemötandet har man ju inte i dessa familjer på det sättet, att man ska sätta sig ner och prata. Alltså de har en helt annan syn på barn. De betraktar inte barn som varelser som man ska respektera, utan det här är bara någonting som man har många gånger. Mm. Och det blir ganska svårt också med integrationstanke där, att det här ska då bli svenska familjer, och där ser ju precis som Boris säger att kulturen är så stark, och jag tycker också att har man fostrat dessa barn eller icke fostrat dem, och det är kriminalitet, det är problem som också kan vara en konsekvens av att det är en klan som faktiskt tycker att barn ska begå brott, för det är praktiskt. Ja, precis. Man har dem som sina egna små soldater. En inkomstkälla, whatever, då ska de inte vara i Sverige överhuvudtaget. Får jag fråga, det är faktiskt flera tittare som har berört att det är lärare
som har berört att de har haft barn i sin klass, och då pratar vi första årskursen, alltså 7-åringar ungefär, som har betett sig oerhört aggressivt, slagit sina klasskamrater, hotat dem och kanske till och med varit nära att skada dem allvarligt. Mm. Vad ska en lärare göra i det? Och särskilt om rektorn inte stöder läraren utan säger att vi måste, och föräldrarna är på barnets sida och även rektorn. Vad ska läraren göra? Ja, alltså jag skulle ju sluta som lärare. Va? Mm. Det många gör också. Ja. Mm. Och jag tänker att nu kommer igen regeringen, alltså Moderaterna då, kommer med bra förslag att man ska skapa skolor, speciella skolor för de här barnen. Mm. Och det tror jag stenhårt på. Mm. Alltså att som vi hade förut. Ja, för de går i vanliga klasser. Nu går de i vanliga klasser. Men de ska bort därifrån. Mm. En elev har inte rättighet att förstöra livet för sina kompisar. Mm. Det är så enkelt är det. Men, och jag kan faktiskt förstå många invandrare som är enormt besvikna på Sverige och framförallt inte vill bli svenskar som inte ens kan hålla ordning på skolorna. Va? Mm. Mm. Man förstår ju, jag har många invandrarvänner och jag förstår att de vill inte bli svenskar. Varför skulle jag vilja bli en sån som inte ens kan hålla ordning i en skola. Så att det där, jag tycker att det är ett jättebra förslag. Det händer mycket nu på den här fronten. Mm. Jag tror att vi kommer att få se en del innan nästa val. Jag tror det. Jag hoppas det. Du berörde innan här hur det fungerar i djurens värld. Du sa en oxe. Mm. Ja. Men även i hundens värld. Ja, de knuffar till sina valpar. Ja, de har ju ingen sätt att på allvar kommunicera med sina valpar. I varje fall inte verbalt. Jo, men alltså med intonation. Om man ser på hjärnan och det limbiska systemet så intonationen när vi pratar med varandra, den är så att säga limbisk, den kommer från de djupare hjärnregionerna. Mm. Och artikulationen kommer från hjärnbarken högre upp. Va? Mm. Så de kommunicerar väldigt mycket med sitt läfsande. Röstläget. Ja, exakt. Röstläget och pip och allt sånt där. Va? Så de kommunicerar språkligt. Och när vi kommunicerar med våra barn, är det röstläget eller vad vi faktiskt säger som de uppfattar? Mycket intressant. Det är en mognadsfråga. Ett litet barn på ett år, det ska jag höra röstläget. Och jag har ju själv alltid betonat det när jag har svårt sjuka psykotiska patienter. Va? Mm. Jag är väldigt försiktig med röstläget och talar sakta och försöker vara ofarlig och lätt och konkret. Med en ljus röst kanske? Vad sa du? Med en ljus röst också. Ja, på något sätt. Men det är också därför som fadern och modern har två olika roller i återigen familjen, barnuppfostran. För att mäns röster, de är mycket mer auktoritära, förutom de här testosteronfattiga männen. Då. Men en normal man så att säga kan ryta till på ett helt annat sätt än vad modern oftast kan. Mm. Och då blir det större respekt. Så när fäderna checkar ut, vilket också många av de här dysfunktionerna alla familjerna faktiskt har problem, och framförallt de utländska, att fadern är kanske borta, sitter inne, håller på med någon narkotikahandel eller vad det nu är kriminell, och också lämnar familjen. Mm. Det finns ju också traditioner i vissa länder där fadern i princip struntar i det. Han kanske har flera olika familjer och kommer och går. Mm. Och det är klart att det inte blir någon bra styrning på ungarna om det inte finns en man som kan liksom vara en far. Jag tycker det är männens uppgift. Ja, att man ska våga vara en tydlig fadersgestalt. Det är ju en stor problematik också bland dagens män. Men det är egentligen en annan diskussion. Vi har varit inne på den förut här. Men allt det här hör ju samman. Mm. För att fråga, hur gammalt är barnet när innehållet i vad man säger blir viktigare eller kan gå fram? Ja, just det. Att det är meningsfullt att förklara. Ja, på något sätt frågan är om vi någonsin kommer ur det. Va? Men jag menar när det verbala, det kognitiva innehållet börjar bli tydligt för barnet. Det tror jag är väl vid 5, 6, 7. Du som mamma. Så har man en 3-åring eller 4-åring, då är inte det så viktigt vad man säger. Och ibland blir man ju liksom förvånad och lite någonstans förtvivlad när man ser i ett snabbköp till exempel en modern svensk mamma försöker tala förstånd med en 2,5-åring, en 3-åring som ligger på golvet och skriker. Va? Ja, vad ska hon göra? Liksom, och säger så, nej men du måste förstå att nu är vi på en affär och du kan inte skrika. Vad ska hon göra då? Exakt, man lyfter upp barnet och går iväg och just ungefär och kanske sjunger en liten sång hej och hå eller något sånt, va?
Vad bra, jag tror nästan att vi ska lämna våra spaningar, och innan vi avslutar vårt program här så öppnar vi för om vi vill ge något förslag på en film eller musikal eller teater som vi tycker, eller annat som vi tycker att våra tittare skulle kunna lägga lite tid på. Ja, men Härlig jorden på Kulturhuset Stadsteatern har jag sett och jag tyckte att den var trevlig. Men jag skulle också vilja tipsa om SVT:s Tunna blå linjen faktiskt, apropå det här med barn och barnsoldater. Mm. För den är lite sådär att de går emot sin egen PK-mentalitet och visar lite hur det faktiskt ser ut. Och bland annat så skildrar de en avhopparverksamhet för barn som heter Kamadai, och där de har en barnskådespelare som spelar oerhört skickligt, måste jag säga. En 7- eller 8-åring som skriker åt den här jättestora polisen som är hans resurs, så att säga. Mm. Och hotar med att han ska döda honom och spotta honom i ansiktet och alltihop. Mm. Och jag tycker att det är... Alltså jag känner en förstämning när jag ser detta. För jag tänker så här, det ser ut så här, men det ser ännu värre ut. För jag har ju rapporter från polisen. Verkligheten är värre. Men Malmö som en förlorad stad tycker jag skildras oerhört väl. Och de har också lyckats få med, jag sa det, eller vad heter det, de har lyckats få med det här med att de tar fast en gängkriminell och så frågar de, så har du fått dina pengar från, så jag har fått betalt av JK. Och det tyckte jag var väldigt kul. Ja, men det var väldigt talande. Och det är en sann nej, det är fiktion. Men det är ett exempel som det handlar om poliser. Jag tyckte man lyckats rätt bra med. Det är säsong 3 som går nu. Ja, just det. Okej, jag har faktiskt inte sett något. Den pågår. Mm. Ja. Ja, är någon mer förslag så är det öppet för det. Jag tycker alla ska gå och se Francis Ford Coppolas film, 3 timmars film med Megalopolis, svårt att uttala. Fått oerhört usel, den är stora regissör, har fått sista filmer antagligen, fått oerhört usel kritik. Och folk som jag mött säger att de somnade i bänkarna eller gick efter en kvart. Mm. Och med tanke på hur det ser ut i Sverige så kan man ju då misstänka att det är en väldigt bra film. Vilket jag upptäckte att det var det också. Svensk filmkritik och svensk filmpublik är ju vana vid fel saker. Fantastiskt bra film som egentligen handlar om Elon Musk. Mm. På riktigt, så att säga. Det är fiktivt. Det är inte någon slags att det påminner om, det är personlighetstypen. En faustisk entreprenör som ska omforma världen. Och vi behöver lite mer, vi behöver filmer om människor som tänker storslaget och inte bara vill fixa nuet eller titta bakåt, utan säger att där borta kan vi bygga någonting jättestort och vackert. Mm. Mycket uppiggande film. Mm. Och på vilket språk är den? Den är på engelska. Ja, jag tänkte lite på det där och jag har en väldigt trivialt tips då. Men det är faktiskt den här boken som ni säljer, som mitt engelska förlag har gett ut, som heter Absolut Sverige av Mikael Jalving. Ja. Den finns fortfarande kvar 63 till ett väldigt bra pris. Ja. För att jag kanske själv kommer att starta ett litet bokförlag. Jag har 2 stycken blivande styrelsemedlemmar som sitter någonstans i Stockholm. Och då kommer vi att höja priset till 200. Mm. Och den här har du gett ut för några år sedan nu. Ja. Men den är väldigt... Jag måste säga att jag blev väldigt inspirerad. Jag läste den för något år sedan nu och blev inspirerad av att faktiskt åka i hans fotspår. För han rör sig upp genom Sverige. Ja, den är bra. Alltså, den skildrar Sverige ett land i förändring. Mm. Och den tillför någonting och det får många människor att känna igen sig. Mm. Och Mikael Jalving, han är ju dansk journalist och debattör. Ja. Och han har varit med här i ett program faktiskt. Ja, filosofidoktor också. Jätteintressant. Jo, men den boken, den heter Absolut Sverige och det finns på SvebTVs hemsida. Ja, på butiken, i butiken där. Och den är till ett nedsatt pris. Ja. Men vi kanske får stanna där. Stort tack Boris Benolich. Tack. Och Katrin Jarns. Tack. Och Tompa och Jackson. Hjärnsläpp. Och Thomas Jackson. Ja. Tack ska du ha. Tack. Du bidrar enklast genom Swish eller bankgiro. Eller bli gärna månadsgivare genom periodiska överföringar från ditt bankkonto till vårt bankkonto. Det är också möjligt att betala med kreditkort genom att trycka på knappen Donate på vår hemsida. Du hittar alla kontouppgifter längst ner på hemsidan swebtv.se. På vår hemsida kan du också anmäla dig för att få mail. Vi använder vår maillista endast för att informera om våra program och annat liknande.